Punkt 1. Särskild debatt om den organiserade gängkriminaliteten. På begäran av Liberalernas riksdagsgrupp anordnas en särskild debatt om den organiserade gängbrottsligheten. Debattregler. En företrädare för varje parti har rätt att delta i debatten. Ett statsråd deltar i debatten. Socialdemokraterna företräds av statsrådet Mikael Damberg. Företrädare för det parti som har begärt debatten inleder med ett anförande på längst en minut. Därefter följer två omgångar med anföranden för alla talare och ett avslutningsanförande av statsrådet på längst en minut. Statsrådet inleder den första omgången med ett anförande på längst 4 minuter. Därefter följer anföranden i partistorleksordning. Dessa anföranden får vara längst 3 minuter för företrädare för ett oppositionsparti och 2 minuter för företrädare för ett regeringsparti. Statsrådet inleder den andra omgången med ett anförande på längst 3 minuter. Därefter följer anföranden från övriga partiföreträdare i partistorleksordning. Dessa anföranden får vara längst 2 minuter för samtliga partiföreträdare. I den andra omgången råder fri replikrätt för de som deltar i debatten. Replikerna tas i partistorleksordning. Varje partiföreträdare kan begära högst 4 replikdueller med 2 inlägg per person i varje duell. Inläggen får vara längst 30 sekunder. I replikdueller med anledning av statsrådets anförande får det första inlägget dock vara längst 1 minut. Ordet går först till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Herr talman, gängvåldet fräter sönder samhället. Våra ungar som ska drömma om framtiden, de får inte det. De snarare rånas, beskjuts och fastnar i de kriminella gängens vägspärrar. Liberalerna kräver repressiva insatser, skärpta straff, nya verktyg för polis och åklagare och att vi skoningslöst slår mot pengarna på de personer som väljer brott som livsgärning. Liberalerna kräver samtidigt en historisk satsning på förebyggande sociala insatser. Kallar det en Marshallplan för förorten eller kallar det ett förortslyft? Herr talman, vi har kallat till dagens debatt för att vi vill se en förändring på riktigt. Frågan är om ni andra partier är beredda att både krossa gängen, ge utsatta barn och ungdomar ett massivt stöd för en rimlig livschans. Kan ni kombinera detta? Sverige måste åter bli känt som möjligheternas land, inte för en plats för gängens avrättningar och det brutala våldet. Tack. Tack. Ordet i den första debattomgången som nu inleds går till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill inleda med att tacka Liberalerna för en både angelägen och plågsamt aktuell debatt om gängvåldet. Även om hela budgeten inte är presenterats från regeringens sida så har vi i samarbete med Centerpartiet och Liberalerna presenterat en rad avgörande satsningar både på en växande polis, stärkt rättsväsende men också flera förebyggande insatser, inte minst det förortslyft som Johan Persson nämnde här tidigare, med både insatser för språk, lärarresurser, omhändertagande av barn. Så den insatsen att både jobba repressivt och förebyggande är helt centralt för att lyckas knäcka gängvåldet. Men tillbaka till debatten. En 12-årig flicka har blivit mördad vid en bensinmack i Botkyrka. I Göteborg tror gängkriminella att de kan ta sig rätten att sätta upp vägspärrar. I Rinkeby blir en 20-årig man mördad. Bland vittnena fanns barn. Människor är rättmätigt förbannade. De som drabbas värst av gängkriminaliteten är människor som bor i våra mest utsatta och fattiga bostadsområden i Sverige. Vanligt folk som vill kunna handla mat, hämta ungarna på förskolan, umgås i fred i parken. Kvinnor som vill kunna gå hem ensamma på natten. Mellan januari och augusti i år skedde 228 skjutningar. Från januari till juli skedde 125 sprängningar. Ingenting ursäktar dessa dåd. Men 30 års statlig frånvaro, ökade klyftor och segregation får konsekvenser. Och varje ung människa som väljer den kriminella banan är ett samhällsmisslyckande. Därför har den här regeringen genomfört och genomför stora satsningar på att strypa både nyrekryteringen till de kriminella gängen och att sätta skyldiga bakom lås och bom.
Sedan hösten 2014 har vi skärpt mer än 50 straff, infört mer än 20 nya brott och utvidgat det straffbara området för mer än 50 brott. Vi bygger kraftigt ut polisen och är nu halvvägs mot målet om 10 000 fler polisanställda år 2024. Men tusentals fler poliser kommer att anställas framöver. Regeringen har gjort det enklare för polisen att sätta upp bevakningskameror på gator och torg. Bara det senaste året har man installerat över 100 nya kameror i landet. Vi har fördubblat minimistraffen för grovt vapenbrott från 1 till 2 år, vilket innebär obligatorisk häktning. Sedan lagen trädde i kraft har antalet häktade för vapenbrott femdubblats. Polisen ges nu nya verktyg och möjligheter. Med 34-punktsprogrammet presenterade vi det största paketet mot gängkriminalitet någonsin i Sverige. Vi har gett polisen möjlighet att läsa krypterad kommunikation. Vi ska ge polisen bättre möjligheter till husrannsakan. Vi avskaffar straffreduktionen för unga myndiga vid grov brottslighet. Vi bryter tystnadskulturen och därför utreds just nu bland annat kronvittnen, vittnesskydd och om det bör införas möjlighet att vittna anonym. Vi inför påföljden ungdomsövervakning. Jag delar människors sorg och vrede, men jag är också beslutsam. Jag är fast övertygad om att det går att vända. Vi såg det under infrost där polisen kraftsamlade som mest. Vi ser att skjutningarna och sprängningarna minskade i Malmö. Men också att fler häktas för grova vapenbrott i hela landet och att gängledare häktas genom internationella samarbeten. Steg för steg rullar vi ut nu nya verktyg och straffskärpningar. Steg för steg flyttar vi tillbaka staten i våra utsatta områden med fler poliser. Steg för steg ser vi till att andra myndigheter bidrar i arbetet med att sätta press på de gängkriminella från flera håll samtidigt. Inte minst på att jaka pengarna. Vi levererar fler poliser, fler kameror, fler straffskärpningar. Men det kommer inte att räcka. Det krävs också att vi stryper nyrekryteringen. Det samhällsmisslyckande som det innebär när en 17-åring skjuter ihjäl någon inleddes säkert 10 år tidigare. En starkare polis, jämlik skola, närvarande socialtjänst, minskad segregation. Vi ska ta ansvar för situationen här idag, men vi ska också ta ansvar för framtiden. Tack. Tack. Ordet går nu till Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, riksdagen håller idag debatt mot bakgrund av den allt mer alarmerande gängkriminaliteten som plågar Sverige. Vi kan konstatera att antalet skjutningar och sprängningar ser ut att ha bitit sig fast på en väldigt hög nivå i Sverige. Skillnaden mot våra grannländer är påtaglig. Det är faktiskt svårt att hitta något annat jämförbart land som upplever det som Sverige genomgår just nu. Det är också svårt att beskriva den här regeringens insatser på något annat sätt än som ett misslyckande. Redan i regeringsförklaringen 2014 så utlovade statsminister Stefan Löfven insatsen mot brottsligheten. Ett löfte som sedan har upprepats 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 och så nu återigen 2020. Vi känner igen mönstret. Nya regeringsförklaringar, nya löften, nya misslyckanden. Regeringen låter tuff mot gängkriminaliteten, men i verkligheten så är man svag. Ett år efter att man presenterade sitt 34-punktsprogram så lyser resultaten fortfarande med sin frånvaro. Trots alla löften om krafttag och mobilisering så har det i år varit fler skjutningar, fler avlidna och fler sprängningar än förra året. Och trots att arbetet skulle ges högsta prioritet så är endast 2 av 34 punkter genomförda ett helt år senare. Herr talman, samtidigt så finns det hopp. Det behöver inte vara så här. Danska regeringar har lyckats med det som Stefan Löfven, Morgan Johansson och Mikael Damberg har misslyckats med. Nämligen att angripa gängen med den kraft som behövs för att tvinga dem tillbaka. Vi måste bli lika tuffa mot de kriminella gängen som de länge har varit i Danmark. Och det handlar inte om att göra flest saker. Det handlar om att göra rätt saker. Det som är mönsterbrytande. Visitationszoner, anonyma vittnen, dubblerade straff för gängkriminella, kriminaliserad deltagande i gängen, ett utökat föräldraansvar, en socialtjänst med skarpare verktyg
och självfallet också utvisa fler utländska medborgare som begår brott i Sverige. Herr talman, vi moderater, vi har bestämt oss. Vi ska göra allt vad som står i vår makt för att stoppa gängens framfart och göra Sverige tryggt. Det går att göra. Loppet är inte kört. Problemen kan lösas. Men då måste den politiska ledningen börja kliva fram och ta kontroll över samhällsutvecklingen. Inte bara följa efter den. Det är så vi vinner mot de gängkriminella. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, vi har åter en debatt om det grova allvarliga våldet i vårt land kopplat till gängkriminalitet. Och låt mig inledningsvis bara säga och deklarera att inget kriminalpolitiskt förslag kommer göra en långsiktig förändring så länge Sverige har en fortsatt ansvarslös invandring och inte lyckas utvisa fler kriminella utlänningar än vad Sverige tar emot. Och i det avseendet så är Sverigedemokraterna fortsatt det mest trovärdiga partiet för att på riktigt komma åt och knäcka den organiserade brottsligheten. Vi hör från regeringen och från flera olika partier nya förslag och nya grepp mot gängkriminaliteten. Redan 2012 så lanserade Sverigedemokraterna i Sveriges riksdag ett brett paket mot organiserad brottslighet. Det var ett gängpaket som innehöll massvis med olika förslag som vi nu hör 2020 andra partier tycker är relevanta. Men det hade varit ännu bättre om vi redan då hade kunnat genomföra många av de förslag som Sverigedemokraterna lyfte upp. Det handlade om exempelvis kronvittnessystem, deltagande i kriminell organisation. Det handlade om anonyma vittnen. Det handlade om att sänka gränsen för när man får använda hemliga tvångsmedel. Många av de förslagen som idag verkar få en allt bredare acceptans bland fler partier. Hade vi gjort som Sverigedemokraterna föreslog 2012 så hade vi inte haft den här utvecklingen som Sverige tvingas genomlida under de här två regeringarna som har suttit tills nu. Vi kan inte heller ha en regering som styrs från baksätet. Vi hör Socialdemokraterna ofta säga att man skärper straffen för olika typer av brott och att man genomför en det ena än det andra. Men Socialdemokraterna gick inte till val på att införa anonyma vittnen så att vanliga medborgare törs vittna mot organiserad brottslighet. Tvärtom så gick Socialdemokraterna till val på att inte införa anonyma vittnen. Anledningen att vi idag har en utredning på gång om anonyma vittnen och ett utökat vittnesstöd, det beror på att Sverigedemokraterna först tvingades övertyga en majoritet i Sveriges riksdag om att det här var ett nödvändigt förslag för att vi hade en utveckling som var väldigt allvarlig i vårt land. Och därefter så har en riksdagsmajoritet i den här kammaren tvingat fram en position från regeringens sida där man nu efter valet påstår att det här kan vara en del för att komma åt den organiserade brottsligheten. Och det är ett tydligt exempel på att regeringen styrs från baksätet. Det är ett tydligt exempel på varför politiken alltid upplevs ligga efter den organiserade brottslighetens utveckling i vårt land. Vi måste ha en regering som styrs av en egen vilja, en egen idé, som har en egen uppfattning om hur man kommer åt de kriminella gängen. Inte en regering som hela tiden drar i handbromsen tills dess att man har en riksdagsmajoritet emot sig och därefter kommer med förslag. Det är en oduglig hantering av vanliga människors liv ute i samhället, vanliga människors utsatthet för organiserad brottslighet. Sverigedemokraterna är den klara lysande stjärnan på den här, i den här församlingen när det kommer till att bekämpa den grova organiserade brottsligheten. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Johan Hedin, Centerpartiet. Varsågod. Herr talman, det är omöjligt att inte bli upprörd över de brott som begås inom ramen för gängkriminalitet. Det är svårt att hålla humöret tyglat när vi ser den hänsynslöshet som visas. Det är lätt att känna frustration över oförmågan att sätta stopp här och nu för den brottslighet som sprider skräck och skapar otrygghet. Det är begripligt att vi gör allt vad vi kan för att försöka komma på nya metoder, lagändringar och annat för att lösa problemen. Och det är kanske också naturligt att se motståndarens svagheter på området och lyfta fram dem. Allt det är befogat, men det för oss inte nödvändigtvis närmare en lösning. En klok person sa en gång att vi för att lyckas måste hålla huvudet kallt, hjärtat varmt och krutet torrt. Och det ligger mycket i det.
De enorma problem vi ser med gängkriminalitet har vuxit fram under lång tid. Socialt och ekonomiskt utanförskap har fått växa, och även om det aldrig kan vara en ursäkt för att hänfalla till kriminalitet, vet vi att det är en central orsak. Oförmågan att lösa utanförskapsproblemen speglas i oförmågan att stoppa de kriminella gängens framfart. Utan att lösa de problem som vår svenska arbetsmarknad lider av, utan att adressera den psykiska ohälsan hos unga och utan en vettig chans att ta sig in i samhället för den som flytt eller flyttat till vårt land, stoppar vi inte inflödet till de kriminella gängen. Och gör vi inte det, kommer vi få stå här och debattera det här allvarliga ämnet gång på gång och år från år. Och det, herr talman, duger inte. Vi måste alla ta vårt ansvar för att bryta tillbaka gängvåldets utveckling. Vi måste orka se bortom tillfälliga opinionsvinster och göra det som är rätt för Sverige. Vi måste lägga prestigen åt sidan, inse och erkänna att vi har gjort för lite och ibland till och med gjort fel. Vi måste vara beredda att ompröva gamla ställningstaganden när vi förstår att världen har förändrats. Vi måste utveckla politiken och våra lagar, men vi måste göra det långsiktigt och vi måste göra det grundat i forskning och beprövad erfarenhet så långt det någonsin är möjligt. Det finns inga quick fix. Den som tror det är inte mogen uppgiften att lösa de allvarliga problem som gängkriminaliteten innebär. Det finns inget enskilt förslag som i ett trollslag får bort brottsligheten. Och det finns ingenting som vi kan göra eller säga idag som över natten återskapar den trygghet som för så många har gått förlorad. Det kommer att krävas ett enträget och uthålligt arbete, och det kommer att krävas mer av samarbete och mindre av tjafs. Tack. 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 Ordet för anförande går till Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Herr talman, oskyldiga drabbas av ett brutalt våld. Sverige dras isär mellan fattiga och rika och klyftorna ökar. I över 30 år har regeringar satsat mer på att skapa klyftor än trygghet, som medvetet lagt grunden för den kriminalitet som vi ser på våra gator idag genom att med ekonomisk slägga rasera välfärden. Det tar tid att bygga upp det som är trasigt, men det går att göra. Om vi hade en regering fylld med modiga politiker som vågade ta långsiktiga beslut. Det har vi inte idag. Kriminalitet gror ur segregation i hela samhället med bostäder, skolor, vårdcentraler, lämnar förorten, så skapar det en enorm otrygghet. Det är därför jag blir rent och sagt förbannad på regeringens politiska prioriteringar. På ena sidan kallar statsbudgeten för en sjujäkla satsning på välfärden, samtidigt som Socialdemokraterna bara går längre och längre högerut med krav på längre straff och hårdare lagar. När vi vet att duttande med lagstiftning inte kommer lösa någonting. Det vet svensk polis, de som arbetar i områdena. Polisen har under flera år sagt att de ensamma inte kan få bukt med gängkriminaliteten, utan att det behövs omfattande åtgärder från hela samhället. Gängkriminaliteten ser trots allt väldigt lika ut, oavsett om det är nätverk, kompisgäng eller släktband. Kopplingen till utsatta områden är stor. Narkotikan är grunden i kriminaliteten. Även ekonomisk brottslighet, bedrägerier och utpressning. Tystnadskulturen och den interna lojaliteten är total. Gängen gör allt för att skapa ett parallellsamhälle med egna lagar och regler. Och därför behöver gängen tryckas åt från varje håll. Polisen, Skatteverket, Kronofogden, Socialtjänsten, kommunen, bostadsbolaget. Samverkan. Ordet som aldrig skapar rubriker men som fungerar. Ändå så håller regeringen på att dutta med lagstiftning och vägrar ge polisen de förutsättningar som behövs för att till exempel Operation Rimfrost skulle fungera på riktigt. Polisen står idag ensamma mot gängen. De har inte med sig resten av samhällets resurser. Den här regeringen har sett till genom att istället för att bygga upp samhället satsa på skattesänkningar. Det är inte svårare än så.
Det här det är yttersta beviset på att Socialdemokraterna inte menar allvar. Efter 6 år i regeringskansliet är det tydligt att de inte är särskilt intresserade. De vill inte knäcka gängen på riktigt. För skulle regeringen vilja bygga ett tryggt Sverige för alla, ja, då skulle vi inte haft utsatta områden längre. Då hade vi bara haft trygga områden. Tack. Ordet för anförande går till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Jag vill inledningsvis tacka Liberalerna för initiativet till den här debatten som är smärtsamt angelägen. Ingen kan längre påstå att de skjutningar och sprängningar som sätter stad efter stad i skräck är enskilda händelser. De är alla del av en synnerligen allvarlig våldsupptrappning. Det finns inga exempel från jämförbara länder i EU, och i Norge och Danmark kallar man det vi är med om i vårt land för det svenska tillståndet som ett varnande exempel. Här krävs åtgärder, det krävs ett batteri av åtgärder och det krävs mycket mer än vad regeringen åstadkommer. För det första behöver vi få bort kriminella från gator och torg, och samtidigt för det andra bryta nyrekryteringen och stoppa att barn växer in i kriminalitet. Vad tänker regeringen göra? Vi har hört det från Damberg idag. Vi har hört det i regeringsförklaringen från Stefan Löfven ända sedan 2014. Vi har hört ordet oacceptabelt alldeles för många gånger, herr talman. Men orden, presskonferenserna och de förutsättningslösa utredningarna kommer inte knäcka gängen. Regeringen avstår från att gå fram med de åtgärder som på riktigt kan bryta utvecklingen. 34-punktsprogrammet var otillräckligt redan för ett år sedan när det lades fram. Nu har man bara kommit fram i mål med 2 av punkterna. Men de övriga bitarna jobbar med att, citat, beta av. Samtidigt som utvecklingen har bara förvärrats. Och man är fullt upp upptagen med att beta av ett program som var otillräckligt redan när det lades fram. Regeringen måste ta in verkligheten. Ta in vad som fungerar i länder som Danmark och Tyskland. Ta in polisens rop på hjälp. Vi har de senaste veckorna hört från högsta polisledningen att man vill se en utredning om att kriminalisera gängmedlemskap, att införa visitationszoner, att öka möjligheterna till avlyssning utan misstanke för att kunna punktbevaka de gängkriminella på ett helt annat sätt än vad man kan idag. Det behövs också en riktad lönesatsning för poliser i yttre tjänst och utredare, för det finns inga genvägar. Vi behöver fler poliser längst ut i yttre tjänst, där vi samtidigt ser att det faktiskt går bakåt under regeringens tid. Det behövs också riktade och tillräckliga medel till åklagarmyndigheten. Det räcker inte med att satsa på polisen. Vi behöver också ha fler åklagare, inte färre, som är risken med regeringens politik. Varför är det så svårt då för Socialdemokraterna att genomföra vad som krävs? Jo, för att ledarskapet brister. För att januaripartierna är splittrade, rådvilla och sönderförhandlade. Det är låsningar mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet, och det är låsningar i de olika falangbråken. Bara en ny regering, herr talman, kan ge Sverige ett nytt ledarskap. Tack. Johan Persson, Liberalerna, har ordet för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. Ja, det pratas om att hoten, våldet, mördandet är systemhotande. Det har kommit mängder rapporter om detta i 20 års tid. Och det som är systemhotat är demokratin, förutom människors enskilda liv. Detta är på allvar, herr talman. Det finns ingen annan rättsordning som ska gälla i Sverige. Det ska inte gå så att det flyttar in någon annan rättsordning i stora delar av Sverige som ersätter detta med egna lagar, egna system för att korrigera konflikter eller vad det nu är, utan det är den svenska lagen som ska gälla. Och nu är det här som sagt på riktigt, och Liberalerna efterlyser en svensk antigängpakt, och vilka är mer lämpade än detta för detta än vi som är samlade här inne. Regeringen säger att de vill, oppositionen är väldigt, väldigt glada att de vill, vi vill från Liberalernas sida.
Detta är på riktigt. Och det är akuta insatser. Vi måste fortsätta satsningen på numerär. Vi måste se till att hela rättsväsendet får de resurser som behövs. För vi måste ha flera poliser. Vi måste ha kriminalvård som fungerar. Vi måste se till att fängelser byggs för att hantera de personer som behöver rehabilitering när de väl har blivit gripna. Vi måste se till att vi jobbar som sagt på bredden. Och då är det detta som någon innan här har lyft också. Det förebyggande. Vi måste se till att unga människor i den mentala istiden får ett bättre hopp. Och då räcker det inte med, som vi nu hittills har presenterat. Det tycker Liberalerna är bra. Vi är nöjda med de satsningar. Vi är glada för dem som vi nu gör på förortslyft. För att se till att skolorna får bättre stöd. Att vi jobbar med avhopparverksamhet och så vidare. Men vi måste göra det här långsiktigt. Och vi pratar om väldigt många miljarder under lång tid. Kallar som sagt en Marshallplan eller ett förortslyft. Kallar vad du vill, men det måste hända. De unga människorna måste få en chans att se till att de kommer ur en brottslighet som annars kommer äta upp dem eller i värsta fall fysiskt döda dem och människor i sin omgivning. Så här har vi en rad av förslag på tvingande insatser och tidiga och tydliga insatser. Det första brottet måste som sagt bli det sista brottet. Men jag kommer också in på det som är så viktigt att komma ihåg. De här människorna är ju inte per definition sadister. De är ju per definition människor som skiter i allt, ursäkta språket herr talman, som är väldigt oengagerade och oempatiska. De är ute efter pengar. Vi måste se till att vi täpper till brett alla möjligheter att försörja sig genom bidragsfusk, genom att utnyttja lönegarantier, genom att på olika sätt mjölka våra offentliga system och våra bidragssystem på pengar. Det är så vi kan slå till mot detta. Det ska inte finnas en sekretessregel emellan. Om man inte jobbar så kan man inte åka runt i en stor bil med dyra guldkedjor om man inte kan visa var pengarna kommer ifrån såklart. Så vi måste samlas brett. Herr talman, Sverige behöver en svensk antigängpakt och det är nu. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Johanna Överbäck, Miljöpartiet. Varsågod. Så, herr talman. Gängkriminaliteten är ett gift i vårt samhälle. Unga, beväpnade män med stort våldskapital sprider otrygghet och skräck. Mot dessa måste samhället agera med alla medel. Kriminella och deras vapen ska bort från gatorna. Miljöpartiet i regering har gjort historiska satsningar på polisen. Vi har också stärkt rättsväsendet. Vi har bidragit till att skärpa straffen för över 50 brott. Detta har gett polisen möjligheter att häkta fler. Men bara skärpa straffen räcker inte. Polisen själva lyfter vikten av att andra insatser, förebyggande insatser. Barn som får stöd att klara skolan. Föräldrar som får hjälp i sitt föräldraskap. En socialtjänst som ger tidiga insatser till unga som är i behov av det. Detta har inte fått lika mycket uppmärksamhet. Detta gör att det finns alltid fler unga att rekrytera in i gängen. Vi i Miljöpartiet vill göra mer för att minska gängens möjlighet att rekrytera ungdomar. Socialarbetare ska röra sig ute för att fånga upp unga i riskzon. Barn som finns i kriminella miljöer och far illa ska omhändertas. Vi måste också skärpa straffen för den som rekryterar in unga i kriminalitet. Inget barn föds kriminellt. Bakom varje barn som begår gängbrott finns en äldre kriminell som lockat in den unge. Detta cyniska utnyttjandet av barn måste få ett stopp. Herr talman, för Miljöpartiet är det nödvändigt att vi attackerar gängkriminaliteten på alla fronter. Då duger inte att bara ropa på högre straff. Vi måste kunna hålla flera tankar i huvudet samtidigt. För att ta knäcken på gängen behöver polisen rätt verktyg. En del lagar måste skärpas, men framför allt måste vi minska risken för ungdomar att rekryteras in i gängen. Tack. Därmed var den första debattomgången slutförd och ordet i den andra debattomgången går först till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack herr och fru talman.
Först av allt, när man lyssnar på den här debatten så kan man få intryck av att de politiska partierna i Sveriges riksdag har väldigt olika uppfattningar. Frågan är om de svenska partierna i riksdagen har varit mer eniga kring de här frågorna än vi är just nu. Lyssna bara på debatten om 34-punktsprogrammet. Först får man intrycket av att regeringens 34-punktsprogram inte innehåller någonting. Sen tävlar partierna om att säga att deras förslag finns i 34-punktsprogrammet och att regeringen egentligen har tagit deras förslag. Det säger ju någonting om att det finns en bred enighet kring inriktningen kring det största programmet mot gängkriminalitet någonsin i Sverige. Och det var medvetet. Regeringen valde att plocka upp förslag som också andra partier hade fört fram i gängsamtalet. Därför att vi uppfattade att det fanns en vits med att nå ett brett program med en bredare enighet om vägen framåt. Och jag vill säga att vi är inte färdiga med straffskärpningar. Vi har en lång rad straffskärpningar som ligger på bordet och ligger i utredningar. Och säga, men varför inte hela 34-punktsprogrammet genomfört? Jo, därför att hade vi bara tagit gamla förslag, då hade de förslagen varit genomförda. Vill man ha nya straffskärpningar, vill man ge polisen nya verktyg, då måste de utredas. Det måste komma förslag och röstas i Sveriges riksdag. Så just därför att vi vill ha nya förslag så tar det en del tid. Men en kraftfull förändring av både polisens verktyg och de straff vi kan utdöma för gängkriminella i Sverige som kommer bli verklighet av det här. Det kommer inte räcka. Vi måste också jobba förebyggande. Och jag reagerar mot att Vänsterpartiet säger att vi duttar med lagstiftning. Vi måste skärpa straff. Det ger polisen nya verktyg. Vi måste ge nya verktyg, till exempel hemliga tvångsmedel för att komma åt de här gäng. Men vi måste också jobba förebyggande. Och där har vi haft ett bra samarbete i förra mandatperioden. Där resultatet är det 100 000 fler anställda i offentlig sektor. Vi försöker styra resurserna mot de mest utsatta områdena. Tyvärr har vi inte samma enighet i den här kammaren om långsiktiga insatser i förebyggande arbete. Det måste vi lyckas med om vi på sikt vill dra ner gängkriminaliteten i Sverige och ge unga människor en bättre framtid. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Johan Forssell, Moderaterna, Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet, Andreas Karlsson, Kristdemokraterna och Johan Persson, Liberalerna, begärt replik. Och då börjar vi med Johan Forssell. Varsågod. Sorry. Fru talman, när Mikael Damberg tillträdde som inrikesminister så förklarade han i en intervju att hans främsta uppdrag var att se till att polisen får de resurser och de befogenheter som den behöver. Och det tycker jag är en väldigt vällovlig ambition, mycket rimlig ambition i den svåra situation som Sverige befinner sig i. Polisen gör ett viktigt jobb och de behöver allt stöd som de kan få. Men hur har det egentligen blivit? Vi moderater, vi har lagt tre konkreta mönsterbrytande förslag. Kriminalisera deltagande i gängen, inför ett system med visitationszoner för att få bort vapen och sprängmedel och ett enklare förfarande vid användning av hemliga tvångsmedel mot gängkriminella innan de begår brott. Jag kan nu konstatera att både rikspolischefen och den biträdande chefen har uttalat sig positivt om samtliga dessa tre förslag och uttryckt önskemål om att gå vidare med lagstiftning. Ändå har jag förstått att regeringen säger nej till de här förslagen. Varför ställer regeringen ut löften som man ändå inte håller? Tack så mycket. Statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Först vill jag säga att det absolut viktigaste är att bygga ut polisen. Mer närvarande, lokalt närvarande poliser som kan öka tryggheten och bekämpa brott runt om i Sverige. Jag kan konstatera att det var många som sa att det var omöjligt att bygga ut polisen med 10 000 fler anställda. Vi ligger före planen. Vi har kommit halvvägs, men nu de kommande åren så är det en väldig tillväxt just i poliser. I början var det civilanställda, så än så länge så ligger vi före i polisens tillväxt. Plus 16% i lokalpolisområdena med utsatta områden för att öka tryggheten och finnas på plats där mest våldsbrott begås. När det gäller hemliga tvångsmedel så har vi redan infört HDA. Vi har gjort det enklare att få till stånd hemliga tvångsmedel och vi kommer att också gå vidare med inte minst åklagarens stora begäran om att göra det lättare att använda hemliga tvångsmedel. Så att, men om Moderaterna då kan berätta för mig, vad är det poliserna saknar i möjligheten att göra visitation för till exempel vapen och narkotika idag? Tack så mycket. Och då går ordet till Johan Forssell, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, vi tar det igen. Mikael Damberg ställer ut löften om att polisen ska få vad de vill ha. Men när polisen sen kommer och begär att få en ny lagstiftning på plats,
Då verkar inrikesministern inte känna till det löftet längre. Det tycker jag är väldigt märkligt. Det handlar både om visitationszonerna, en enklare förfarande av de hemliga tvångsmedlen innan man begår brott, något helt annat än det som nyss nämndes, och även kriminalisering av deltagande i gängen. Hur ska ni ha det? Ska ni ge polisen vad de vill ha eller inte? Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag kan intyga Moderaterna att vi har en väldigt bra dialog med Polismyndigheten om vilka behov de har, hur vi har jobbat med att också ge dem nya befogenheter. En del av de befogenheterna tar längre tid än andra. Men att Moderaterna nu hävdar att man ska kriminalisera deltagande, vilket är en intressant tanke. Problemet som Moderaterna aldrig nämner är att det kräver en grundlagsändring. Så det är efter nästa val. Ert mest publika krav är någonting som kan genomföras efter en grundlagsändring efter nästa val. Det hjälper inte här och nu. Det gäller att ha fokus på det som också ger effekt i det polisiära arbetet. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, det blir nästan lite tragikomiskt att lyssna på Mikael Dambergs i det föregående replikskiftet. För att någonting kan vara lite svårt avancerat och ta tid så ska vi inte göra någonting alls. Men det är ju just så att deltagande i kriminell organisation är ett verkningsfullt verktyg för att just komma åt överhuvuden i exempelvis kriminella klannätverk. Hur ska regeringen annars komma åt de här individerna, åtala dem och fängsla dem som inte själva begår några brott men som själva drar nytta av sina kriminella nätverk där man har ett stort inflytande och utgör en huvudspelare för att de överhuvudtaget ska existera? Hur ska man komma åt de individerna utan en sån kriminalisering? Varför börjar inte regeringen med det arbetet just nu? Den andra frågan är om man överhuvudtaget inser allvaret. Har det blivit bättre under de här 6 åren som den rödgröna regeringen har suttit vid makten, eller upplever Mikael Damberg att det har blivit till det sämre med den grova organiserade brottsligheten? Den frågan tycker jag allmänheten förtjänar svar på. Tack så mycket. Statsråd Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Vi har en mycket allvarlig situation eller grov organiserad brottslighet i Sverige, och också de skjutningar och sprängningar som genomförs. Och det är därför vi genomför historiskt stora satsningar på rättsväsendet, på växande polis, fler kameror, skärpta straff, bättre verktyg för polisen. Och ska man komma åt då gängledarna, som jag uppfattar var frågan, så har vi ju genomfört den skarpaste lagstiftningen vi någonsin haft i Sverige när det gäller hemlig dataavläsning. Just för att kunna bryta sig in i mobiltelefoner, kunna ge polisen möjlighet att läsa krypterad information. Det de säger att de behöver för att komma åt de här gängen. Vi tittar just nu på kronvittnessystemet. Det har utretts många gånger i Sverige, har aldrig genomförts. Så att gängmedlemmar de facto vittnar mot de egna gängen och kan få ledarna fällda. Vi har hemliga tvångsmedel som vi går vidare med ytterligare förändringar nu för att kunna använda dem i större utsträckning eftersom det finns en tystnad. Vi skärper straffen för de brott som gängkriminella ägnar sig åt, och vi gör det med inspiration av Danmark som faktiskt använder kriminella miljöer för att det ska leda till strängare straff. Tack så mycket, och då går ordet till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, problemet är ju att de här individerna som har ett inflytande över ett kriminellt nätverk, som drar nytta av det kriminella nätverket för egen vinning och som är en huvudspelare för att de här nätverken ska överhuvudtaget existera, de begår inte någon brottslig handling idag. Så frågan är ju, vad ska de här andra individerna vittna om för brottslighet som gör att man kan sätta dit de här huvudspelarna i de här nätverken och sätta dem i fängelse? Idag finns det ingenting som är kriminaliserat som gör att vi kan sätta dit dem. Där utgör deltagande kriminalorganisationen huvud. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Jag är helt säker på att vi är helt överens om att det är kriminella handlingar som ska leda till fängelsestraff och att man burar in för människor. Det vi har lärt oss av Tyskland, Danmark, andra länder som har lång erfarenhet av att bekämpa kriminella gäng, det är att man också måste ge sig på pengarna. Och det är därför vi har efter polisens inrådan skärpt arbete med myndighetsgemensamt arbete, Skatteverket, Arbetsförmedlingen, Migrationsverket. Men lyssna också på polisen. Det förebyggande arbetet liksom helt ifrånvarande i Sverigedemokraternas resonemang om hur man bekämpar gängen. Dessutom stora besparingar just på att bekämpa segregation. Det funkar. Och då var det replikskiftet avslutat, och nästa replikskifte startas av Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att du och jag, Mikael Damberg, är helt överens om att vi behöver satsa på välfärden. Vi behöver rusta upp förorterna. Vi måste börja bygga trygghet. Vi kan inte ha den ekonomiska skillnaden som finns idag mellan fattiga och rika.
Men vad som bekymrar mig är regeringens politik för att bygga trygghet på riktigt. Det behövs till exempel bostäder och där vill regeringen införa marknadshyror. Det behövs jobb och där vill regeringen helt slå sönder anställningstryggheten. Det behövs en ordentlig och bra skola och där har nu regeringen beslutat att friskolor ska man inte längre ha insyn i dem. Och vi har religiösa skolor med till och med extremistiskt undervisning. När det kommer till integrationen så vill regeringen helt slå sönder den genom att ge tillfälliga uppehållstillstånd. När det kommer till vård och sjukvård så fortsätter privatiseringen utav vårdcentraler som bara vill vara i rika områden. Hur skapar det här trygghet? Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Här är vi verkligen överens om att det krävs långsiktiga insatser. Både för det förebyggande arbete men också för att öka rättvisan. Vi ser att de flesta brotten i Sverige begås i de fattigaste bostadsområdena i Sverige. Och vill man skapa ett samhälle där staten är närvarande, där inte parallella samhällssystem får breda ut sig, då måste polisen vara närvarande, andra myndigheter måste vara närvarande. Svensk lag ska gälla lika för alla områden i Sverige. Och då krävs det också starka skolor. Till exempel ser vi det i kommuner som har lyckats att skapa en positiv trend. Malmö till exempel, 8-9 år i rad av positiva skolresultat därför att kommunerna satsar på det och har ett väldigt bra samarbete med polisen. Men det vi skiljer oss åt idémässigt är att du säger att vi duttar med lagstiftning. Polisen behöver verkligen både skärpta straff, men vi behöver också nya verktyg till polisen. Annars kommer man inte åt de här gängkriminella. Vi har ett annat Sverige och då måste polisen få nya verktyg att bekämpa kriminalitet. Tack så mycket. Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman. Ja, regeringen duttar med lagstiftning. För ni kommer aldrig komma åt kriminaliteten på allvar när ni sänker skatten med 13 miljarder. Det här så kallade förårslyftet som lyfts fram i debatten, det är väl bra. Men när regeringen arbetade med Vänsterpartiet, då la vi 22 miljarder på förorten. 22 miljarder! Det gör skillnad. 3 miljarder, det gör ingenting. Särskilt inte när de lagarna som föreslås inte gör någon mycket. Stor och då skillnad. Då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag är helt övertygad om att vi kommer behöva långsiktiga satsningar på skola, socialtjänst, arbetsmarknadspolitik för att se till att vi inte häller bensin på liksom den problematik vi har idag i de här fattiga bostadsområdena efter pandemin också. I samband med den finns risken att vi kommer att ha ökad arbetslöshet, ökad social utslagning. Så gör vi inte stora investeringar på att sätta igång Sverige men också rikta resurser till de fattigaste bostadsområdena får vi större problem. Men att säga att man duttar med lagstiftning när man ger polisen nya verktyg Tack. Eller hårdare straff, det är inte seriöst. Och då var det replikskiftet avslutat och nästa replikskifte startas av Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag har två frågor till inrikesministern. Den första rör just hans citat som Johan Forsell tog upp här tidigare. Att huvuduppgiften är att det främsta uppdraget är att ge polisen de resurser och befogenheter den behöver. När rikspolischefen gick ut och sa sig vara positiv till det här förslaget som Kristdemokraterna har drivit i flera år. Att kriminalisera gängmedlemskap. Då sa justitieministern, fru talman, att det där var ett slag i luften. Nu hör vi Mikael Damberg säga att det är möjligen ett intressant förslag. Hur ska regeringen ha det och när ska man börja lyssna på polisledningen? Den andra frågan är, när ska man börja lyssna på åklagarna? Enligt budgetäskandet från åklagarmyndigheten så kommer 100 åklagare behöva sägas upp. Och igår skrev ett antal åklagare i Aftonbladet att nu räcker det, vi har fått nog. Häromdagen presenterade satsningar från januaripartierna på budgeten. Inte ett öre till åklagarna. Ska man bekämpa gängkriminalitet? Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Ja, mina uppgifter handlar om framförallt att växa polisen i hela landet så vi får öka trygghet. Och jag konstaterade tidigare att vi har gjort historiska satsningar och fortsätter kommande budget för att fortsätta växa polisen. Och vi ligger före plan, vilket är väldigt spännande. Och nu ser vi också att söktrycket i polisutbildningen ökar väldigt mycket och att vi fyller fler platser trots att intaget på polisutbildningen stod stilla. Vi ser också att antalet som lämnar polisen minskar och antalet som återkommer till polisen är högt. Så just nu så sker tillväxten i polisen på ett bra sätt. De nya verktygen är ju väldigt många.
Om man går igenom vad polisen har begärt av politiken i någon mening, så har vi bockat av förslag efter förslag efter förslag för att ge polisen nya verktyg. Och det är det 34-punktsprogrammet handlar om också. Vi tog ju in synpunkter både från åklagarna och polisen och sa, vad är de viktigaste verktygen? Vad är det vi satt och lyssnade på? Och det författade då det här 34-punktsprogrammet. Så vi prioriterar tack. Det som polisen tack och åklagarna mycket. Prioriterat. Och då går ordet till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Jag var med i de samtalen. Det var inte alla förslag, alla åtgärder från polis och åklagare som kom med. Och det beklagade Kristdemokraterna. Vi tyckte att det var en viktig anledning till att vi inte kan ställa upp på det där. Vi måste göra vad som krävs. Då måste också åklagarna få de resurser de behöver. Och jag upprepar frågan till Mikael Damberg. Vad är pengarna till åklagarmyndigheten? Ska vi nå upp över 1000 åklagare, som ju är viktigt, skulle säga 1050 som åklagarna har pekat ut. Men med det förslag som nu ligger så riskerar 100 åklagare att behöva sägas upp. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Jag tror man måste se, det är en viktig kategori i hela rättskedjan, det är åklagarna. Om inte åklagarna kan göra ett bra jobb så spelar det ingen roll hur många poliser vi har på gatorna. Och då blir det svårare att fylla fängelserna med dömda kriminella. Så åklagarna gör ett stort jobb runt om i hela Sverige. Och vi kommer fortsätta följa den ekonomi som åklagarna behöver, hur vi kan ha kvalitet i både rekryteringen och utvecklingen av åklagaryrket. Men också titta på åklagarnas arbetssituation. Förändra en del av villkoren i domstolar inte minst. Se till att en del av det som avlastar åklagarna kan göras framöver. Replikskiftet avslutat. Tack. Och nästa replikskifte går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Bra. Måste sköta man hygien, fru talman. Handhygien. Ja, jag är väldigt glad över att Mikael Damberg som inrikesminister vill delta och samla människor. Vi liberalerna menar ju att vi behöver en svensk antigängpakt. 34-punktsprogrammet, det var ju mer en intern arbetsordning. Det visar sig att det inte håller i stora delar. Vi går nu vidare med att verkligen förändra villkoren för straffrabatter för unga människor som ägnar sig åt väldigt grov brottslighet. Det är helt nödvändigt. Så att vi behöver ju samlas. I eftermiddag ska det här så kallade trygghetsberedningen sammanträda. Det är ju väldigt oklart vad den ska komma fram till. Vi vill se från Liberalernas sida handling nu. Men min fråga till inrikesministern är den att vi måste se till att rättsväsendet, den så kallade kedjan, håller samman. Vi måste se till att samtliga myndigheter, vi har haft en tuff debatt, en tuff diskussion, en tuff förhandling i budgetläget nu, men ytterligare saker ska presenteras. Tack så mycket. Och då går ordet återkomma till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Delar helt bilden av att det krävs åtgärder här och nu. Och inte minst att ta bort straffrabatten för myndiga personer som begår grovt kriminell verksamhet. Det är ju en viktig förändring som jag uppfattar att vi är överens om. Och där lagstiftningen är ute på remiss. Vilket är bra. Men det kommer att behövas mycket mer. Inte bara här och nu utan också långsiktiga perspektiv. Och det är det som trygghetsberedningen syftar till. Att alla riksdagspartier kan sitta under en längre tid och titta över både straffrättssystemet, men också hur man ökar tryggheten i samhället i stort. Så jag tror att det är viktigt att inte bara fångas här nu utan jobba långsiktigt och också bygga en gemensam bas för inte minst forskningsbaserad politikutveckling på området. Så det är ju två olika perspektiv. När man talar om hela rättskedjan så är våra partier överens om att vi har ett budgetsamarbete där vi nu stärker vissa delar av rättskedjan extra mycket därför att de har behov. Men den här gången, i den här budgeten, så handlar det väldigt mycket om pandemin. Att se till att återstarta Sverige. Och jag menar att det också är väldigt viktiga prioriteringar. Annars får vi större problem. Och då går ordet till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack fru talman. Nej, men självklart är långsiktiga satsningar på polisen extremt viktig. Att vi drar igång cementblandarna och verkligen bygger ut kriminalvården extremt viktig. Och inklusive häkte så att människor kan placeras. Annars får polisen springa och jaga samma personer hela tiden. Människor står i zoningskö och begår nya brott i väntan på att komma in i fängelse. Så kan vi inte ha det. Men en svensk antigängpakt skulle till exempel kunna titta mycket, mycket mer på hur vi ska lösa konflikterna här inne. För nu behövs ju en terapeut snarare. Vi måste ju samlas tillsammans och lyssna vad Moderaterna eller Kristdemokraterna vill. För vi måste åtgärda det här och nu. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod.
Ja, jag tror att vi alla kan bidra genom att ha ett tonläge i debatten som också fungerar, som gör att vi kommer närmare varandra. Och jag uppfattar att partierna lyssnar på varandra, att man faktiskt ser att partierna har lite olika tonvikter, men att vi har i grunden samma inriktning just nu, i stort, nästan hela Sveriges riksdag. Och det handlar om att bygga ut polisen och de rättsvårdande myndigheterna, att se till att ge polisen och åklagarna nya verktyg, att se till att skärpa straff så att de gängkriminella åker in längre, ta inspiration av andra länder som Danmark, Tyskland, som längre haft de här problemen, men också jobba med det förebyggande arbetet. Då återgår vi till talarlistan eftersom det här replikskiftet var över. Och nästa talare är Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, vår rättspolitik idag, det är byggd för ett Sverige som inte längre finns. Nu ser vi en väldigt allvarlig gängkriminalitet, skjutningar, sprängningar, kidnappningar, till och med vägspärrar. Brottsoffer som far illa, medborgare som känner stor oro. Men precis som jag har sagt tidigare så behöver det faktiskt inte vara så här. Därför Danmark visar oss att problemen går att hantera om man verkligen bestämmer sig för det. Antalet personer i gängkriminella miljöer i Danmark har minskat kraftigt de senaste 10 åren. I Sverige har det exploderat. Bara i Stockholm finns idag fler personer i de gängkriminella miljöerna än vad det finns i hela Danmark. Och efter de senaste domarna i Danmark så tror jag att det kommer dröja innan svenska gängkriminella söker sig över sundet. Den danska rättspolitiken är betydligt mer kraftfull än den svenska. Det är inte en massa halvmesyrer utan det är olika mönsterbrytande förslag. Dubblerade straff för gängkriminella, visitationszoner, anonyma vittnen. Saker som i flera fall som vi moderater har pekat på redan 2017. Och om regeringen tycker att det kommer dröja innan de sakerna kan bli verklighet så är en förklaring till det att regeringen inte lyssnade på oss när vi föreslog de här sakerna redan för 3 år sedan. Vad som också är intressant det är ju faktiskt att de 3 gängpaket som har genomförts där har genomförts tillsammans. De borgerliga partierna med Socialdemokraterna. Jag hoppas att den insikten ska nå fram också till svenska socialdemokrater en vacker dag. Den stora faran i Sverige just nu är att människor håller på att tappa hoppet. Att man tror att det här inte kan förändras, att utvecklingen inte kan vända. Men till er vill jag säga att det behöver inte vara så här. Det är ingen naturlag att det ska vara på det sättet. Det går att vara tuff mot de gängkriminella och göra Sverige tryggt och säkert. Men det kräver en helt annan handlingskraft än den vi ser idag. Tack så mycket. Och på anförandet har statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna, Johan Persson, Liberalerna och Johanna Överbäck, Miljöpartiet, begärt replik. Och vi börjar med Mikael Damberg, statsråd, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga handlar om det som Johan Forsell inte talade om just i den här repliken. Och det är ju det här med långsiktiga arbetet. Hur man egentligen kommer till rätta med liksom nyrekryteringen av gängen, det förebyggande arbetet. Och jag upplever att här har Moderaterna pratat ibland om det förebyggande arbetet. Men när det kommer till de här mer skarpa prioriteringarna ekonomiskt så har det inte alltid varit samma sak. Jag kommer ihåg när ni fick igenom MKD-budgeten. Då strök man de här just långa pengarna för att bekämpa segregation. Nu lägger vi dit nya pengar mot förorterna. Kommer de också att rösta sig emot av Moderaterna eller kommer finnas stöd för dem? Tack så mycket. Och då går ordet till Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Vi Moderater, vi älskar förebyggande arbete. Men vi har kanske lite annan syn på vad som är förebyggande. Vi tror inte så mycket på de här tillfälliga projekten utan mer de långa linjerna. Bra skola, kunskaper i svenska språket, en arbetsmarknad som är inkluderande. När det gäller just de där pengarna då valde vi i vår budget att flytta stora delar av det till svensk idrottsrörelse. Som vi tror har fantastiska möjligheter att fostra människor in i det svenska samhället. Se till att de kan stå på egna ben. Vi kommer att fortsätta göra den typen av prioritering. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Varsågod.
Tack, fru talman. Jag hade inte hört den förklaringen förut. Jag har inga problem att göra stora satsningar på idrottsrörelsen. Vi gör det också. Men i de här bostadsområdena så krävs det ju en skola som håller måttet. Att vi har en socialtjänst som orkar bära kostnaderna för detta. Att vi jobbar med språkutveckling. Det som ligger inte minst i det här förortssatsningen vi gör nu. Så jag bara hoppas, eftersom vi sa, Moderaterna sa att de var beredda att backa upp 34-punktsprogrammet, så hoppas jag att de här delarna också i budgeten kan backas upp. För de här kommunerna som har de här problemen behöver långsiktigt stöd, inga nya projektpengar. Tack så mycket. Johan Forsell, Moderaterna, varsågod. Ja, men fru talman, jag delar uppfattningen att det har varit för mycket av projektpengar. Det är just därför jag säger att vi moderater valde att göra en annan prioritering i den budgeten som vi fick igenom. Till exempel när man flyttar just stora delar till svensk idrottsrörelse. Det är ju väldigt välkommet om regeringen nu sent om sidor också har anammat den uppfattningen. Då kan vi säkert bli överens i det. Sen bara för att vara tydlig kring en sak. En väldigt förebyggande åtgärd just nu. Det är att bura in de här gängkriminella, de ledare som rekryterar nya personer till sin vidriga verksamhet utanför landets skolor. Det är brottsförebyggande. Tack så mycket. Och då går ordet till statsrådet. Nej, replikskiftet var därmed avslutat. Och nästa replikskifte går till Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag uppskattar mycket Moderaternas vilja att tänka nytt och inspireras av omvärlden. Jag var också med och träffade den danska tidigare justitieministern här i förra veckan för att prata om den breda enighet som rådde för den danska pakten för att bekämpa gängen. Från Liberalernas sida vill vi se en svensk antigängpakt. Och för att den ska nås fram så krävs det bredd. Hur bred tycker Johan Forsell en sån kan vara? Tack så mycket. Johan Forsell, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Jag ska vara helt ärlig med att jag vet fortfarande inte exakt vad Liberalerna menar med sin antigängpakt. Man kan hitta olika typer av liksom instrument för att komma åt kriminaliteten. Jag tror kanske att det egentligen inte är brist på olika verksamhet eller politiska grupperingar så att säga som är problemet här just nu, utan det är att det händer för lite konkret på lagstiftningssidan. Och vi moderater, vi är konstruktiva, vi är beredda att sätta oss ner och resonera, men det får inte bara bli att man diskuterar kring kriminaliteten, det måste hända saker mycket. Också. Och då går ordet till Johan Persson, Liberalerna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, men absolut, det är klart det ska hända någonting, men vi som verkligen lyssnade på biträdande rikspolischefen Mats Löfving, han tog upp halva programmet med att prata om åtgärder inom skola, inom arbetsmarknaden, integration. Det var ju det han pratade om, och hur viktigt det var med en pakt, en kommunal pakt, och att det behövs en sån pakt också på svensk nivå. Det är långsiktiga och orkar. Det är därför det är så viktigt att det finns bredd i en sån här pakt. Det är i alla fall Liberalernas intention att se till att Moderaterna deltar i den. Sen kan vi diskutera enskilda straffsatser hit och dit. Det är jätteviktigt. Och då går ordet till Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Ja, men tack, fru talman. Ja, men då förstår jag lite mer om vad som åsyftas här. Och svaret är att vi är beredda att sitta och samtala under förutsättning att också kan hända någonting. Jag måste säga att det senaste året har varit väldigt mycket snack, men resultaten har ju uteblivit. Vi har ju båda delat samma upplevelse under fjolårets gängförhandlingar. Vi har ju ett arbete i den här arbetsgruppen som vi ska sitta och jobba fram till, är det 2024, och diskutera olika utmaningar. När vem som helst kan se utmaningar med att gå ut på gatan eller öppna en tidning. Men om det blir konkret politik, då är vi såklart med. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Johanna Överbäck, Miljöpartiet. Varsågod. Så, Ulf Kristersson sa ju häromdagen att omhänderta barn som lever i kriminella familjer skickar en kristallklar signal. Lagen med särskilda bestämmelser om vård av unga är en skyddslag som är till för att skydda barn från att fara illa. Redan idag är det möjligt att omhänderta barn som befinner sig i kriminella miljöer. Dock alltid med utgångspunkt om vad som är bäst för just de barnen. Därför undrar jag, är det barnens bästa som är avgörande för Moderaterna när barn ska omhändertas? Eller är det att skicka en kristallklar signal till familjerna? Då går ordet till Johan Forsell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Barnens bästa är när deras föräldrar tar ansvar för dem och inte begår brott eller tvingar sina barn in på en brottslig bana. Det är grundproblemet idag. Vi har tusentals barn runt om i Sverige som lever i familjemiljöer som är djupt skadliga för dem. Och vi har en situation som inte alls fungerar. Eller vid utplaceringar i de egna hemmen
som helt enkelt inte fungerar. Vi tror att fler omhändertaganden är en tråkig men tyvärr nödvändig åtgärd för att hantera det här problemet. Tack så mycket. Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Moderaterna föreslog också att polis och åklagare ska kunna ta beslut om att skilja barn från föräldrarna. Det är förstås oerhört viktigt att barn inte växer upp i kriminella miljöer. Denna bedömning är dock något socialtjänsten är utbildad att göra. Så min fråga till dig är då, varför vill du ge polisen fler arbetsuppgifter i detta ansträngda läge? Vore det inte bättre att tillföra resurser till socialtjänsten som har utbildad och erfaren personal just för detta? Tack så mycket. Johan Forsell, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman. Personer inom socialtjänsten gör ett fantastiskt arbete i Sverige idag. Men min bild efter att ha samtalat med ganska många av dem är att de möter en verklighet idag som de inte är utbildade för. Det är ju dessutom så här, det regelverk vi har, det bygger ju på att det ytterst är en domstol som sedan fattar beslutet. Det vill vi inte förändra. Vad vi säger är att vi skapar en väg till via åklagare för att råda bot på det här problemet vi ser. Att så många barn, trots det regelverk vi har idag, far illa. De far illa av föräldrar som inte klarar av att ta hand om dem. Det måste vi hantera. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och vi återgår till talarlistan. Och då är det dags för Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, att ha anförande. Varsågod. Fru talman. Regeringen tänker inte göra någonting som oppositionen inte lyckas skapa en majoritet för än. Vad är det för ledarskap? Fru talman, personer som har kännedom om och inflytande över ett organiserat våldskapital och som har personlig vinning av detsamma måste kunna åtalas och fängslas på lång tid. Det är så vi raserar pyramiden uppifrån och slår ut huvudspelarna i exempelvis kriminella klannätverk. Därför behövs det en ny kriminalisering av deltagande i kriminell organisation. Och för att hela det här arbetet ska fungera så krävs det givetvis också att vi har kronvittnessystem på plats, möjligheten att vittna anonymt mot kriminella nätverk och givetvis en radikal utvisningspolitik. Men regeringen vill inte, för att det enligt Danberg här idag är komplicerat och tar väldigt lång tid. Därför så väljer man inte att trycka på startknappen. Det tycker inte jag vittnar om ett värdigt ledarskap för den här sakpolitiska debatten. Och dessvärre så ser vi också resultatet av just det ledarskapet, hur det har utvecklat sig under den regeringstid som den rödgröna regeringen har haft makten. För varje år blir det värre. För varje år flyttas gränserna fram för hur våldet utspelar sig och drabbar oskyldiga människor. Fru talman, Sverige behöver ett nytt ledarskap baserat på en ny regering. Sverigedemokraterna är beredda att ta ansvar, inte bara för den sakens skull, men också just för den kriminalpolitiska utvecklingen i vårt land, så att vi en gång för alla gör det som krävs i tid innan det är för sent. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Johan Hedin, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman, ett av de många problem som kringgärdar gängkriminaliteten är att gängkriminella genom sitt våldskapital kan hota vittnen och förmå dem att låta bli vittna och på så vis undgå rättvisan. I de gängsamtal som har nämnts här flera gånger idag, som vi förde förra året vid den här tiden, fanns det ett par saker som jag och Centerpartiet drev särskilt hårt. Ett var att stärka vittnesskyddet. Dels det rena personskyddet och att fler skulle kunna ingå i ett vittnesskyddsprogram, men också att skärpa straffen för övergrepp i rättssak, det vill säga det brott som begås när någon hotar ett vittne. Tyvärr så avbröt samtalen innan vi hade hunnit precisera vilket straffvärde som vi tycker är viktigt. Den här frågan bereds och regeringen får gärna ta det som ett eftertryckligt medskick att en lämplig nivå skulle vara fängelse i minst 2 år. Men den gränsen medförs en hel del viktiga instrument för polis och åklagare. Och med obligatorisk häktning så innebär det att någon som hotar ett vittne åker bort från gatan i minst 2 år. Idag lanserar vi från Centerpartiet en vidare utveckling av den idén. Att straffet för övergrepp i rättssak ska undantas från den så kallade aspirationsprincipen så att det fulla straffvärdet utdöms oaktat domar för andra brott. Det ska aldrig löna sig att chansa att försöka hota ett vittne till tystnad. Det ska alltid ge 2 års ytterligare strafftid. En annan viktig del
är att försöka säkra långsiktigheten i vårt arbete. Hitta sätt att enas kring problemets natur och omfattning. Och därefter kunna värdera lösningar som vi på goda grunder kan anta är maximalt verkningsfulla. Vilka som ger störst trygghetsskapande nytta till lägsta möjliga kostnad eller andra nackdelar. Och vårt förslag var att en trygghetsberedning skulle tillsättas och nu är den i full gång. Och många av oss som debatterar här idag kommer att delta i trygghetsberedningens sammanträde nu om en dryg timme. Och min förhoppning är att den beredningen blir infrastrukturen för just Tack. Det skriande behovet. Tack så mycket. Och på anförandet har Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman. Det låter som ett intressant förslag som Centerpartiet lanserar här i kammaren som Kristdemokraterna givetvis tittar närmare på. Då ska vi säkert kunna hitta överenskommelser i riksdagen om ni inte får gehör från regeringspartierna kring det. Men just eftersom att Centern är en del av budgetunderlaget så skulle jag vilja ställa en fråga om den riktade polislönesatsning som regeringen tog bort i den budget som Centern stödjer. Och jag skulle vilja höra Johan Hedins bevekelsegrunder till varför det var viktigt att ta bort den riktade polislönesatsningen. Tack så mycket. Johan Hedin, Centerpartiet. Varsågod. Tack för det, fru talman. Det går naturligtvis att hitta enskildheter i en total budget som man skulle ha velat se annorlunda. Det är en helhet som ska bedömas som en helhet. Och vi gör kraftiga satsningar på polisen. En av de viktigaste delarna i januariavtalet är ju satsningen på 10 000 fler polisanställda som vi också är överens om kring det hela politiska spelfältet. Och det räcker kanske inte. Vi måste också höja kvaliteten och därför vill vi öka det akademiska inslaget i polisutbildningen så att alla poliser blir ännu mer kapabla att göra sitt Och då går ordet till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, då förstår jag att Centern kanske inte var så nöjd med just den delen av budgeten. Men det är ju faktiskt en viktig del i den MKD-budget som gick igenom här i kammaren och som faktiskt gick rakt till att höja lönerna, framförallt för poliser i yttre tjänst. Där vi ju ser, enligt Polisförbundets tidning, att det faktiskt går bakåt, det går ner, att det är färre poliser i yttre tjänst. Och att få en riktad lönesatsning just där på gator och torg där vi behöver fler poliser, så beklagar jag att den satsningen försvann. Jag hoppas att Centern kan få igenom det och vi kan hitta mer konstruktiva. Tack, och då går ordet till Johan Hedin, Centerpartiet. Tack för det, fru talman. Jag vill tacka Andreas Karlsson för den konstruktiva andan och också för stödet till det förslag som vi lanserar här nu som handlar om övergrepp i rättssak. Jag kan ärligt säga att jag saknar den tid där vi samarbetade nära tillsammans i allianspartierna. Det var ett väldigt fruktbart samarbete. Vi var inte överens om allt, men där vi är överens så hittar vi ofta slagkraftiga lösningar och fick saker och ting genomförda. Jag önskar att vi kunde komma tillbaka till den tiden, men olika ställningstagare från olika partier har lett oss åt olika riktningar. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa talare är Linda Westerlund Snecker, Vänsterpartiet. Varsågod. Fru talman. Det finns idag ett delat läge. De som inte längre ryggar tillbaka med att dra paralleller mellan kultur eller etnicitet och förmåga till brottslighet. Den rasistiska kontexten är ett faktum bland väldigt många partier när lösningar som minskad invandring, bygga fängelser utomlands och kravallpolis i förorten presenteras som lösningar. Det är faktiskt helt bisarrt. Sen finns andra som ser kriminalitetens komplexitet, att kriminalitet växer ur fattigdom, klass och utsatthet. Att kriminalitet därför måste bekämpas på flera sätt, att det inte finns några enkla lösningar. När en socialdemokratisk regering anpassar sig efter partier som inte har några problem att hävda att kriminalitet beror på ökad invandring, då är det en socialdemokratisk regering som har problem. Stora problem. Och då behövs det modiga politiker som vågar satsa långsiktigt på att bygga ett Sverige som kan bli någonting mycket, mycket bättre.
Det handlar om att satsa på utsatta områden, få bort segregationen och utsattheten. Vi behöver rusta förorterna, inte sälja ut deras centrum till riskkapitalbolag. Vi behöver bygga lägenheter med rimliga hyror som vanligt folk har råd att bo i. Vi måste se till att arbetslösa får en chans till utbildning och jobb. Att barn ska få de stöd och chans till en bra framtid. 12-åringar ska spela fotboll, inte springa gängens ärenden. Därför måste vi bygga en stark välfärd. Samhället är skyldig oss det. Politik, det måste vara något annat än att bara ha makt. Man måste vilja förändra till det bättre. Det vill inte regeringen. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag sa i mitt första anförande att det krävs två saker. Dels att få bort kriminella från gator och torg och dels att samtidigt bryta nyrekryteringen och få stopp på att barn växer in i kriminalitet och lockas in i detta. Och för att bryta nyrekrytering krävs många olika åtgärder som behöver jobba sida vid sida och också uthålligt. En viktig del i detta är att avskaffa ungdomsrabatten som bjuder in gängkriminella att utnyttja barn och unga att begå grova brott. Fler unga brottslingar behöver dömas till sluten ungdomsvård och Kristdemokraterna har föreslagit att kriminalvården ska ta ett större ansvar i den delen. Vi lanserade förra året en social insatsmiljard. För när polisens insatsstyrka har gjort sitt arbete så måste det också följas med en social insatsstyrka. Vi lanserade då satsningar på socialtjänsten men också att det bör införas en nationell krissocialjour med kompetens som kan komma och avlasta kommuner som har särskilt utsatta områden med stora problem så att man kan bygga upp kompetensen också lokalt. Vi har presenterat satsningar på statens institutionsstyrelse. Det är väl uppenbart för alla tror jag, att mer behöver göras där. Men också satsningar på kriminalvården för att dels öka kompetensen hur man arbetar med gängkriminella och återfallsarbetet. Och också förstärka avhopparverksamheten. Det krävs många olika delar som Kristdemokraterna har föreslagit. Men en också enskild viktig del. Det är att punktbevaka de gängkriminella. Att de ska veta att de har ögonen på sig både före, under och efter de har begått brott. Och att man kan plocka av dem alla de statussymboler som är så viktiga för dem i att rekrytera unga. Det är tack. Några av Kristdemokraternas förslag för att bryta nyrekrytering. Tack så mycket. Och på anförandet har Johanna Överbäck, Miljöpartiet, begärt replik. Varsågod. Ja, Kristdemokraterna vill använda pengar från det svenska biståndet för att bygga fängelser i andra länder. Ditt utländska medborgare dömda i Sverige ska kunna skickas för att avtjäna sina straff. Pengarna ska enligt Kristdemokraterna specifikt gå till länder som inte respekterar mänskliga rättigheter. Därför är min fråga, hur lever Kristdemokraternas ambition att utvisa människor till länder som inte respekterar mänskliga rättigheter upp till Sveriges åtagande enligt Europakonventionen? Tack så mycket. Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket för frågan. Jag får väl först förklara att den består i två delar. Den första delen är en anslagshöjning på kriminalvårdens anslag att hyra eller köpa platser utomlands på 400 miljoner kronor. Och det är där i första hand de som idag sitter i svenska fängelser ska kunna sitta utomlands eller i tredje land. Vi kan också konstatera, och det är del två av förslaget, att situationen på fängelser runt om i världen är minst sagt bedrövlig och är en viktig del i att bygga upp rättsinstitutioner som man kan använda bistånd till. Vi gör redan idag i Kenya exempelvis. Tack så mycket. Johanna Överbäck, Miljöpartiet, varsågod. Ebba Busch säger själv att fängelserna inte kommer hålla fullgod svensk standard. På frågan om de dömda kommer få en schysst behandling i dessa fängelserna så svarar hon att det borde den dömde tänkt på innan den kom till Sverige och begick allvarliga brott. Speglar det Kristdemokraternas syn på rättssäkerhet för dömda brottslingar? Hur kan Kristdemokraterna vara säkra på att fångarna på dessa anstalterna kommer få en rättvis och human behandling? Tack så mycket.
Och då går ordet till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Jag tror att, fru talman, är viktigt att säga det. Att det borde alla kriminella ha tänkt på innan när man begår kriminell verksamhet. Att man kan hamna i fängelse. Och idag sitter 30% av de som fyller våra platser idag i kriminalvården har inte ens svenskt medborgarskap. Så det är ju regeringens ambition också att vi ska kunna utvisa fler, att fler ska kunna avtjäna sina straff i hemländerna. De ska leva upp de här fängelserna givetvis till de mänskliga rättigheter och de krav som ska ställas på det där. Men vi vet också att den svenska kriminalvården är väldigt bra. Tack. Och det kanske man kan leva upp till mänskliga rättigheter utan att upp till svensk nivå. Det är min tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande hålls av Johan Persson, Liberalerna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är som det brukar vara när vi debatterar här. Det är stort och smått. Från Liberalernas sida så vill jag gärna kommentera några av de straffrättsförslag som är uppe just nu. Det är väl relevant att diskutera detta trots allt i detta sammanhang. Kriminalisera gängen, ja det kan vi väl gärna göra om det får någon effekt och det kommer ju ta tid. Så för vår del kan vi gärna utreda detta. Vi sitter ju och tittar på aktivt hur vi ska kriminalisera IS-verksamhet. Ni vet, människor som ägnar sig åt att hugga huvud av folk och sätta upp på en stolpe. Inte ens det kan vi kriminalisera idag, den typen av gäng. Då kan man fundera hur det här ska gå. Men vi utreder det, titta gärna på det. För det är väl klart att människor ska göra något annat av sin fritid. Det finns massa bra gäng inom vuxenskolan eller idrottsföreningar eller vad ni nu vill att ägna sin tid åt. Visitationszoner, ja. Detta eller utvidgad möjlighet till husrannsakan. Det är ju ja, vilket som. Man måste lyssna på polisen. Några är positiva, andra poliser är mer negativa som säger att det kan skapa konflikter. Lyssna på dem i Malmö som har jobbat med sluta skjut som är inte minst kopplat till avhopparverksamhet. Väldigt, väldigt viktigt. Men vi kan väl titta på detta också i en svensk anti-gängpakt så att säga. Dubbla straffen säger några för vissa gäng. Ja, då måste man definiera de här gängen. För min del, från Liberalernas sida, så är det viktigt att vi kan tredubbla vissa straff. Så den svenska straffrätten idag, fru talman, är ju helt irrelevant för alla människor som väljer brottet som livsstil. Det är fullständigt relevant för alla som sitter här inne och lyssnar nu, hoppas jag. Vi avstår från diverse brott som finns i brottsbalken. Det är bra avvägt, men de här människorna struntar i det. Vi måste ha en helt annan syn på återupprepad brottslighet. Vi måste ha en helt annan syn på mängdbrott och när de går i serier. För att på det sättet komma åt den grova brottsligheten och låsa in dem längre. Sen några ord om de här tidiga och tydliga insatserna så tycker jag att här krävs det ett omtag och vi borde se regeringen komma fram med verkligen en ny socialtjänstlag. För den är skriven på 1970-talet, tillämpad på 1980-talet och vi har ett annat Sverige idag. Tidigare och tydliga insatser för minskad brottslighet. Tack för talman. Anförandet har Adam Marttinen, Sverigedemokraterna och Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, begärt replik. Och då går ordet först till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Nej, till Adam Marttinen, förlåt. Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det är på det här sättet jag uppskattar Liberalerna i kriminalpolitiken. Det finns en flexibilitet och det finns en möjlighet att ompröva egna ställningstaganden. Det tycker jag är väldigt gott. Nu får vi höra från Johan Persson i talarstolen att just kriminalisering av deltagande i kriminella organisationer är en tänkbar väg framåt. Och vi har ju utredningar från regeringens sida när det kommer till deltagandebrottet i terrororganisation och liknande. Kan Johan Persson utfästa här idag att vi från utskottets sida tillsammans i majoritet med M och KD ger ett tilläggsuppdrag till regeringen att utreda just den här delen? Tack så mycket. Johan Persson, Liberalerna, varsågod. Tack för talman. Ni hörde också, jag är också positivt överraskad av att inrikesministern här öppnade lite på dörren för det. Det är klart vi kan utreda det, det är jätteviktigt. Men vi kan inte ha för stora förhoppningar för att ska vi bekämpa de här brotten så måste vi liberaler, vi tittar på individen. Även om vi ser strukturer så måste vi gå på individen, se till att de slås ut och de låses in länge. Oavsett vad du tillämpar för något brott. Men ägnar man sig åt att mörda folk i tid och minut, då ska man vara inlåst på listor. Det kan inte vara jättesvårt att förstå. Tack så mycket. Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, men det är just det som är så viktigt. Att om vi ska komma framåt så måste vi börja någonstans. Om vi aldrig börjar någonstans så kommer vi aldrig framåt. Okej, jag har respekt för att det här är en komplicerad lagstiftningsprocess och att det här kan ta tid. Men om Sverigedemokraterna hade fått bestämma så hade vi påbörjat den redan 2012. Det känns lovande att Liberalerna är så flexibla och öppna. Och jag hoppas att vi i utskottet skulle kunna ta ett gemensamt initiativ för att göra just ett tilläggsuppdrag till regeringsutredning om deltagandebrottet i terrororganisation för att just komma åt huvudpersonerna i de här exempelvis klanstrukturerna.
kulturerna som vi har debatterat så ofta. Tack så mycket. Johan Persson, Liberalerna, varsågod. Tack för talman. Det finns ingen annan åsikt från liberaltalarna. Människor som systematiskt väljer brottet som livsstil, kliver över lik, skapar lik, som ägnar sig åt bara detta. Det är klart att de ska vara inlåsa av väldigt lång tid. Det är meningslöst med dubbla straff. Det är väl bättre med tredubbla straff. De här personerna måste plockas bort, de ska inkapaciteras, då begår de inga brott. Detta står inte i motsats till ett aktivt förebyggande att nypa till med den silkesvante, den unge, första gången den unge begår ett brott. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte går till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack också Johan Persson för initiativet till den här debatten och för ett konstruktivt samarbete i riksdagens justitieutskott. Liberalerna är också del av ett underlag som samarbetar kring budgeten med regeringen. Jag fick ju inget svar riktigt från inrikesministern om det kommer några mer pengar till åklagarna i den budget som nu ska presenteras på måndag. Så jag tänkte höra om Johan Persson kan avslöja någonting här i kammaren och ge ett lugnande besked till alla som vill att kampen mot gängkriminalitet ska kunna vässas ytterligare. Tack så mycket. Johan Persson, Liberalerna, varsågod. Tack fru talman. Men det är ju så att vi har ju det här med budgetsamarbete innebär ju att det också ska presenteras. Så det är lite som julkalendern. Man får 24 luckor i taget och så ligger en stor godis på slutet i lucka 24. Det är det vi ser. Och jag vill inte frångå att låta inrikesminister Mikael Damberg stå upp för hela den budget som nu läggs fram. Men vi har haft hårda förhandlingar. Jag är vare sig stolt eller nöjd, men jag konstaterar att vi går de stegen framåt. Tack. Som gör mycket, mycket nytta tack för svenska rättsväsendet. Och då går ordet till Andreas Karlsson. Ja, tack så mycket fru talman. Jag vet faktiskt inte riktigt hur jag ska tolka det där, men jag får tolka det positivt och hoppas på en stor lucka då, den 24, med rejäl förstärkning på åklagarmyndigheten. Det tråkiga är väl att det här skulle behövts tidigare och att det var förra gången var det MKD-budgeten som faktiskt stoppade en uppsägningsvåg på myndigheten. Så det behövs längre förutsättningar för åklagarmyndigheten för att de ska kunna bygga ut. Och det hoppas jag att Liberalerna instämmer i. Tack så mycket. Johan Persson, Liberalerna, varsågod. Tack för talman. Nej, men luckorna är ju stora. Behovet är stort. Och jag kan bara konstatera att under den här mandatperioden så har Liberalerna varit med och sett till att vi får ökningar på kanske 7-8 miljarder, kanske upp till 9 förhoppningsvis, på hela det svenska rättsväsendet som kallas utgiftsområde 4. Det är ju centralt för att bygga upp dessa institutioner. Det är ju inte så att inga institutioner inte har utvecklats under den här mandatperioden, men jag är inte den som, om någon tar fram en säck miljarder här, så ska jag nog fördela dem på svenska rättsväsendet. Det är inga problem. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande hålls av Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, den bästa insatsen är den som lyckas stoppa utvecklingen innan någon blir kriminell, innan någon blir ett brottsoffer. Samhället har verktyg för det, men dessvärre använder vi oss inte av alla. Men det finns exempel att lära sig av. Medan antalet skjutningar ökar i delar av Sverige har de i Malmö gått ner. På ett möte här om veckan som jag hade med Stefan Sinteus, polismästare i Malmö, så fick jag reda på insatser som gjort skillnad. Sluta skjutmodellen som fått de kriminella att lyfta fingret från avtryckaren har gett effekt. Modellen bygger på samarbete mellan polis, socialtjänst och frivård. De kriminella får ett tydligt val. Sluta skjut eller få polisens totala fokus. Men erbjuds också alternativ. Hjälp att bryta det kriminella livet. Något som flera av dem har tagit emot och lämnat kriminaliteten. Polismästaren nämner också unga som lyfts ur en påbörjad kriminell spiral. Som har fått stöd att komma ur kriminaliteten innan den har hunnit eskalera. Men här var han tydlig. Det behövs mer hjälp från samhället att se till att barn inte ens kommer nära den kriminella miljön. Stefan Sinteus efterlyste tidiga insatser. Färre skolmisslyckande, stöd i tidig ålder, insatser till föräldrar så att de kan sätta gränser. Samarbete med hyresvärdar, civilsamhälle och de som bor i de utsatta områdena.
Detta är något som på riktigt kan göra skillnad. Som kan se till att när en kriminell person grips så finns det ingen som kan ta hans plats. För att kunna attackera gängkriminaliteten på alla fronter måste vi kunna hålla flera tankar i huvudet samtidigt. Tack så mycket. Och på det här nu ska vi se Johan Forsell, Adam Marttinen, Sverigedemokraterna och Andreas Karlsson, Kristdemokraterna begärt replik. Och Johan Forsell får börja, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman för ordet. Jag tänkte ställa samma fråga som jag ställde till inrikesministern här kopplat till de tre konkreta mönsterbrytande förslag som vi moderater har lagt fram. Visitationszoner, kriminaliserat deltagande i kriminella gäng och sedan också möjliggöra för använda hemliga tvångsmedel mot gängmedlemmar innan de begår brott. Nu vet vi att polisledningen välkomnar vi ser den här typen av lagstiftning. Hur ställer sig Miljöpartiet till de här tre förslagen? Tack så mycket, Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Jag tycker det är viktigt att påpeka att det finns olika åsikter inom polisen om de här olika förslagen som ni har haft. Och jag tycker det absolut viktigaste för oss i Miljöpartiet, det är att vi tittar på det som har effekt. De insatserna som har effekt mot kriminaliteten, det är de vi ska använda oss av. Det är de lagarna vi ska skärpa. Vi måste alltid utgå från forskning och beprövad erfarenhet. Tack så mycket. Johan Forsell, Moderaterna, varsågod. Tack så mycket för talman och tack för det möjligen något kryptiska svaret. Det kan väl vara så att ibland våra 20 000 poliser finns en annan uppfattning som skiljer sig åt kring det här. Men nu är det ju ändå rikspolischefen och den biträdande rikspolischefen som har välkomnat det här och sagt att man vill ha den här lagstiftningen. Som moderat drar jag ändå slutsatsen att det här behöver man lyssna på. Om man är seriös med att man vill bekämpa gängbrottsligheten. Menar Miljöpartiet att rikspolischefen och biträdande rikspolischefen inte riktigt värda att lyssna till de här frågorna, eller? Tack så mycket. Johanna Överbeck, Miljöpartiet, varsågod. Polisen som jag har pratat med har pekat på att visitationszoner är inte det som behövs just nu, utan det som behövs att se över är möjligtvis möjligheten att göra husrannsakan. Visitationszoner har inte heller bara fördelar med sig. Man vet om att det kan ha en inledande lugnande effekt. Men därefter så finns det också stor risk att det skapar misstro mot polisen. I de här områdena där människor rör sig varje dag, där de går till jobbet, där de lever och bor. Om de gång på gång blir stoppade utan att det finns någon brottstanke. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte går till Adam Marttinen, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi har ju haft en intensiv debatt i media och annat om just de här kriminella klannätverken som utgör ett exempel på en väldigt allvarlig kriminalitet i vårt samhälle. Förslaget om att kriminalisera deltagande i kriminell organisation har ju fått ett breddat stöd i Sveriges riksdag. Motståndet finns från regeringspartierna. Jag vill fråga Miljöpartiet, hur tänker ni göra? Vad är ert konkreta förslag för att komma åt de här individerna i toppskiktet i de här kriminella klannätverken? Tack så mycket. Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Tack för frågan. Miljöpartiet tycker att vi ska använda oss av de metoderna som det finns stöd för. Det betyder att vi måste titta och utreda vilka frågor som vi kan, vilka lagar som vi behöver skärpa. Man kan inte bara ta förslag som känns nödvändiga för dagen så som Sverigedemokraterna gör, utan vi måste titta, var finns det forskning, var finns det beprövad erfarenhet och sedan ska vi tillämpa det. Tack så mycket. Adam Marttinen, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, Sverigedemokraterna har ju inspirerats dels från USA men också andra europeiska länder där man framgångsrikt har använt exempelvis USAs RICO-lagar för att bryta ner maffiastrukturer. Nu ser vi hur maffiastrukturer etableras i Sverige till följd av den ansvarslösa invandringspolitik som Miljöpartiet är en huvudspelare för i Sverige. Men frågan kvarstår, med den beprövade erfarenheten, med den kunskapen som finns i världen just om ett deltagande brott mot kriminell organisation, varför finns ett motstånd från Miljöpartiet och varför fortsätter man förespråka en politik som gör allting värre på alla fronter? Tack så mycket. Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Man ska ha med sig att det är olagligt att medverka till brott, att försöka utföra brott, att förbereda brott och att uppmana andra till brott. Praktiskt taget alla handlingar som bidrar till kriminella gängsverksamheter är redan kriminaliserade. Det vi behöver, det är åtgärder som ger effekt.
Det är inte plakatpolitik. Framförallt inte är det förslag som ni får och låta som det skulle kunna genomföras i en handvändning när vi vet om att det här är en grundlagsförändring som krävs. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa replikskifte startas av Andreas Karlsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. Först vill jag säga att det är positivt att Johanna Överbeck ger referat och också de synpunkter som har kommit från Stefan Sintéus i Malmö. Jag har träffat honom i flera tillfällen och Sluta skjut är ju ett väldigt viktigt arbete som skulle behöva byggas ut definitivt. Men det är också viktigt att lyssna på polisens högsta ledning och polismyndigheten när den efterlyser åtgärder. Och då undrar jag helt enkelt också med tanke på de tidigare inläggen om Johanna Överbeck tycker att rikspolischefen är fel. Och då övergår det till Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Jag och Andreas Karlsson är helt överens om att Sluta skjut har haft en effekt och någonting som borde självklart testas på andra platser i Sverige. Man bör till exempel se om man kan överföra de erfarenheter man har från Malmö till andra platser. Det har jag också fått från polisen att det är möjligt att göra idag, att det finns infrastruktur på en hel del ställen där man skulle kunna skala upp motsvarande Sluta skjutsatsning. Mm. Tack så mycket. Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, varsågod. Ja, tack fru talman. Då får jag möjlighet att upprepa min andra fråga som jag inte riktigt hann få innan de här 30 sekunderna hade tickat ut. Anser Johanna Överbeck att rikspolischefen och biträdande rikspolischef som företräder polismyndigheten har fel när man säger att det vore bra att utreda att kriminalisera gängmedlemskap, det vore bra med visitationszoner, det vore bra med ytterligare flexibel avlyssningsmöjlighet för att kunna punktmarkera och knäcka gängen? Har de fel? Tack så mycket. Johanna Överbeck, Miljöpartiet. Varsågod. Oavsett vilka förslag som lyfts i debatten, oavsett vem som lyfter dem, så måste man alltid gå tillbaka och titta på, finns det forskningsbelägg för att införa detta? Är det här någonting som lyfts för att någon har fått en idé eller någon har tittat och inte granskat vad det beror på att det här kan se ut som det har fått effekt? Innan man inför någonting, innan vi skärper en lag, innan vi förändrar en lag, innan vi gör någonting som får stora ingrepp i människors vardagsliv, då måste man gå igenom det väldigt noggrant först vad det har för effekter. Och då var det replikskiftet också avslutat. Och sista inlägget går till Mikael Damberg, statsråd Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack också riksdagspartierna för en viktig debatt. Det här är inga frågor som kommer att lösa sig med en quick fix. Det här kommer krävas engagemang, målmedvetenhet och kraftfulla åtgärder framöver. Ni har hört mig säga att vi levererar nu det största paketet mot gängkriminalitet någonsin i Sverige. Men jag kommer inte nöja mig med det. Det kommer ytterligare insatser, både kopplat till de budgetpresentationer som har varit, men också nya initiativ kommer krävas. Det kommer inte räcka bara med att vi anställer kanske 1200 nya poliser i år, att det sätts upp ytterligare kameror, att vi skärper straff när det gäller husrannsakan, straffreduktionen för unga myndiga, och ny påföljd för unga. Det krävs ett förebyggande arbete och framförallt så krävs det att vi tar gemensamma tag. Myndigheter, kommuner ska angripa de här gängen från alla håll. Det är erfarenheter från andra länder att det ger resultat. Det går att vända. Det har inte minst Malmö visat. Låt oss lära av vad som sker i Malmö. Låt oss sprida det över hela landet. Låt oss sätta hårt tryck tillsammans mot gängen. Tack. Tack så mycket. Och då vill jag också tacka alla inblandade för den här debatten. Och den särskilda debatten om den organiserade gängkriminaliteten.